Har du någonsin tänkt att frimärken kan ha magiska egenskaper? Det hade inte Emily heller. I den här boken, Midnattstid av Benjamin Reed, så får Emily mycket bryskt mitt i natten reda på att dels att det finns en extra nattpost som ingen annan verkar känna till. Och hon får också veta att den här nattposten har magiska frimärken. Och hon får veta att hennes föräldrar har någonting med saken att göra. Det hela börjar helt enkelt med att Emily vaknar mitt i natten av att det kommer post. Posten brukar komma mitt på dagen, så det här är mycket märkligt. Och hon märker också att hennes föräldrar har också upptäckt att posten har kommit mitt i natten. Men de verkar inte ett dugg förvånade. De blir istället lite oroliga när de ser vilket brev som har kommit och med vilket sorts frimärke det har kommit. Och de är mycket hemlighetsfulla. De vägrar berätta någonting för Emily. De säger såklart till henne att gå och lägga sig igen, för det är mitt i natten. Och sen försvinner Emilys mamma spårlöst. Och hennes pappa verkar veta var hon är, men han vägrar säga någonting. Och några dagar senare så försvinner också hennes pappa. Emily är ensam kvar i deras hus i nästan en hel vecka. Och hon väntar såklart på att det ska komma tillbaka någon vuxen som hon känner, men det gör det inte. Istället, mitt i natten, igen, kommer det en likadan midnattspost-snubbe och försöker bryta sig in i deras hus. Och då bestämmer sig Emily för att nej, nu får det vara nog. Nu måste jag hitta mina föräldrar. Så hon går in i det förbjudna arbetsrummet, rotar runt i de förbjudna skrivbordslådorna och hittar frimärken och en nyckel. Där börjar ett fantastiskt läskigt midnattsäventyr som innefattar tidsresor, stillastående bubblor av magi, vampyrer och igelkottar. Trevlig läsning.